När vi ställs inför ett juridiskt problem och behöver använda en lagregel för att lösa det här problemet, så gäller det att hitta rätt lagregel. Alltså att söka i rättskällorna. Och då ska vi titta lite på hur gör man när man hittar lagregeln och hur gör man när man hänvisar till den här aktuella lagregeln. När man sedan redovisar sitt svar, om det är en skoluppgift exempelvis på ett juridiskt problem, eller om juristen ska hänvisa till var man bygger sin argumentation på, så måste man göra det på rätt sätt. Vi börjar då med hur man hittar lagregler. Om man vet vad lagen heter så söker man lättast, om man inte har en lagbok givetvis. Har ni lagboken så söker ni där i registret, men det är kanske inte så ofta man har en lagbok till hands, utan då finns det lättillgängligt på internet. Och vet man då vad lagregeln heter, eller lagen heter, så söker man i en sökmotor, till exempel Google. Och så väljer man någon av de träffar man känner sig bekant med. Och jag rekommenderar, det här kanske förändras över tid också, men just nu brukar jag använda, om man ska ha gratisversioner, www.notisum.se eller www.lagen.nu. Om man inte vet vad lagen heter, så kan man gå direkt till www.notisum.se och klicka på, i dagsläget i alla fall, någonting som heter då lagboken, och så sök i sökordsregistret. Och så tar man då exempelvis om man är ute efter lagar som handlar om äktenskap. När vi väl har hittat rätt lagregel och också hittat rätt lagrum, alltså rätt del utav den här lagen. Kanske bara en specifik paragraf man vill hänvisa till. Då är det den paragrafen, det lagrummet som är aktuellt. Då gäller det då att kunna hänvisa på rätt sätt till det här. Och nu utgår vi från att vi ska hänvisa i skriftform här. Och vi tar ett exempel från äktenskapsbalk. Som man säger, en balk som innehåller lagreglerna som reglerar äktenskapet. Ni ser att jag har klippt lite här. Givetvis kommer ju inte andra kapitlet efter, eller sjunde kapitlet efter andra kapitlet, men det säger väl sig självt. Vi ska då titta på hur man kan hänvisa till detta och ta några olika exempel på det. Exempel 1 då ser ni att då vill vi hänvisa till det lagrum som pilen pekar på. Och det är alltså då det andra kapitlet, första paragrafen. Och ska man då skriva det här, så kan man antingen skriva i löpande text enligt, och så skriver man så här: andra kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalken, så, och så bla bla bla. Eller så skriver man det man konstaterar utifrån lagrummet, och sen så inom parentes efter skriver man andra kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalken. Ska snart titta på att man inte behöver skriva ut hela namnet här, utan att man kan gärna använda förkortningar. Framförallt när man använder samma lagregel flera gånger i en text. Första gången ska man skriva ut hela, som så här, äktenskapsbalken, men sen så kan man använda förkortningar. Det här numret som ni ser här efter titeln är det så kallade SFS-numret. Och det talar om då var i Svensk författningssamling man hittar den här lagregeln. Det ska man ange när man hänvisar till vanliga lagregler. Men när man hänvisar till sådana som finns i balksystemet, så behöver man inte ange det här SFS-numret, utan då skriver man bara vad balken heter. Men ska ni alltså hänvisa till någon annan lag som inte finns i en balk, så ska man inom parentes då också skriva det här SFS-numret. Vi tar ett annat exempel på hur man kan skriva då när vi hänvisar, och då är det ett annat lagrum som vi hänvisar till här. Och tar några olika alternativ där. Alternativ 1 kan man skriva så här. Vi ser att det är sjunde kapitlet här ju. Så ser vi att det är andra paragrafen. Och vi befinner oss i det första stycket. Det är ingen styckesindelning ännu. Och den andra punkten. Det kan vara punkterat på det här sättet, så att
man får hänvisa till. Det är alltid så att man ska hänvisa så specifikt man kan. Så istället här för att bara hänvisa generellt till andra paragrafen, sjunde kapitlet andra paragrafen, så jag menar, är det bara andra punkten vi använder oss av, då ska man hänvisa till just den andra punkten så specifikt som möjligt. Så då blir det alltså sjunde kapitlet, andra paragrafen, första stycket, andra punkten, äktenskapsbalk. Här ser ni hur jag har förkortat äktenskapsbalk. Sök gärna på en sökmotor om ni inte vet hur en lag ska förkortas. Alternativ två, om vi snår ihop det här ännu mer och förkortar hänvisningen, så blir det 7:2 som då är förkortning av sjunde kapitlet, andra paragrafen. 7:2 och sen så samma då, första stycket, andra paragrafen, äktenskapsbalk. Exempel 3, här ser ni att vi har fått ett nytt stycke, eller hur? Då blir det alltså sjunde kapitlet, andra paragrafen fortfarande, men andra stycket, äktenskapsbalk.